Dr. Sadness. Tack. Jo, jo, det var la bra. Kom till doktor Robertson, som vet hur det ska vara. Känner du dig slutkört, smaka på min medicin. Skaffa dig en jätteattack, så får du billigt vin. För de kan försöka med oss. Vi skiter la i hälsan, kryper inte till något kors. Åt helvete med sundhet, lugn och ro och disciplin. Vi vet ju vad som väntar, först en jätteattack, sen vin. Så lev hårt som fan. Och känner du av pumpen, kom till oss i Gamle Stan. Och doktor Robertson, han ger dig inte aspirin. Nej, jag har haft infarkt själv, jag säger jätteattack, drick vin. För har man levat riktigt, jagat fem timmar och starkt, då slutar det helt ofta med en redigt god infarkt. Man skit i det och hör nu doktor Robertsons doktrin. Får du hjärtattack, så ska du stöta billigt vin. För gå upp, gå till jobbet, jobba, jobba, få pension. När det är inte något för en man om min fason, så orkar du ej längre med vår hårdbrejke regim. Lägg dig ena bredvid, få en jätteattack, drick vin. Vilken titra som helst går bra. Ja, budskapet är hemma. Landstinget har ingenting att säga till om. Doktor Robertson säger, skaffa jättattack och drick vin.